Och ska vi till Diamond Range? Ja, var är den? Var är Diamond Range? Här runt hörnet. Okej, är det matchspel idag? Det är matchspel. Nej, det är matchspel. Visa outfiten. Där är vi en. Ska vi spela matchspel? Nej, blå. Mot Team Flower Power. Vi spelar 36 hål idag på Kristianstad Golfklubb. Vi gör oss redo här. Ska börja morgonen klockan 9 med att gå ut på Västra. Och sedan efter lunch så har vi runda då på Östra här, som rankas som Sveriges tredje bästa golfbana. Jag och Oskar Erik har spelat den här banan en gång tidigare. Hur heter den? Östra? Windbeast? Nej, det var precis på Östra då. Så att det blir spännande. Lite nyheter för i år. Häng med lite på banan, får vi se. Kommer nog bli en riktigt grym dag, eller vad tror du? Alltså jag kan säga det här, jag är insmord. Oskar är insmord. Det här jag vet har inte gjort sig själv. Ja, står vi och värmer upp lite här. Ska gå ut om ungefär 5 minuter. 10 minuter. Det här måste man ju verkligen lyfta. Någonting som verkligen slår högt när det är gräs tee på ranchen. Får man verkligen rätt känsla innan man ska gå ut på banan. Verkligen pluspoäng för det. Annars kommer vi tappa mycket om du tar det. Antingen alla eller ingen. Det där är jättebra svar. Jättefint. Peter, om de tar det så måste vi också ta det. Ja, men jag är rädd att det är många fel. Oskar, ja. Berätta om första hålet här. Ja, men det var lite kul. Jag började med en par trea, det är ju rätt ovanligt. Vi fick en 160 meters par trea, svagt uppåt. Resultatet var så där, 3 bogeys, en dubbelbogey. Ja, jag tror precis. Det är nog bra om vi allihopa tar riktmärken på sina bollar nu och inte går, alltså, sluta titta när man har slagit. Kom då. Kommer lite. Ja, bra. Ja, det stannar där. Det är lugnt. Bakom bunkern. 150 meter drive, Johan. Se om vi kan förvalta här då. Lite vänster. Mm. Ja, lite kort. Ja. Ja, nu får du linjen av mig. Kom igen. Tack. Par 4, dubbel. Bra. Det här är en bra drive. Det är fint. Den där var lång. Den där kan ha green. Ja, det är medvind ju. Nej, det är motvind. Nej, motvind. Här hade vi då hålet 260 meter på flaggan ungefär. Drive. Skönt nedslagsmärke för en drive. Så man har ju backspin i driven liksom.
Inga konstigheter. Igelputt. Fan vad det föll. Ja. Tog inte riktigt i tillräckligt på den. Då är vi på hål 7 här, en par 4. Precis slagit ut. Oskar lite otur med lajen där, men tar sin medicin och slår sig ut. Gör inga dumheter. Nej, jag tog en punchad järnsexa. Ja, det är bra. Fint hål, jättefin bana måste jag säga. Roliga hål än så länge. Åh, snygga bilar. Jajamän, vad är det? Sweet Ride. Ja. Det är en Club Car Golf Deluxe 1. Hur många hästar har den då? Ja, 3. Hur många växlar? 1. Ja, uff. Joj. Det blir så jävla... Den blir så uppäten av vinden. Jag måste faktiskt lite tyngre mer på vänster. Kommer du på linjen av mig? Boy. Kastade bort min boll och peg. Ja. Tog du min peg? Han tog min peg. Ja. Låter som att de har mördat. Ja, bra slag. Vad slår du? Nej, det här är ett bra slag. En femma. Tack. Då är vi uppe på 17 det här. På 3. Du är på 150 meter. Väldigt svår att placera flagga idag. Svår på 3. Väldigt fina vyer. Vackra hål än så länge. Lite bakom. Det ligger här.
Ja, då har vi spelat 17 hål på West Course, Kristianstad. Måste säga att det är en superfin bana. De har ju nyligen nyöppnat den här efter 8 månaders renovering. Och jag håller den här banan riktigt högt faktiskt. Den är ju såklart inte på samma nivå som East Course, som är flaggskeppsbanan här. Men den här håller garanterat svensk toppklass. Väldigt bra greener, väldigt bra hållayout generellt. Rolig mix, varierande hål. Väldigt bra finish generellt. Och detaljer som till exempel de här 10-skyltarna eller vad vi ska kalla dem, och även 10-markeringarna. Väldigt tydligt liksom vart man ska spela ifrån. Tycker den här banan är helt klart värt att spela. Superrolig. Får vi se på, gå upp 18 här och får ni hänga med. Okej, avslutningshålet här då. 18, par 5 på 450 meter. I princip rak motvind idag. Får se om vi kan avsluta med par eller bättre. Okej. Andra slaget, 260 meter till flaggan. Ser den över krönet där. Kommer inte kunna nå upp på 2 eftersom att det är motvind. Så att jag tar en träfemma och försöker bara slå mig fram. Den är lite för mycket höger. Vi vet inte riktigt hur det ser ut där. Vi får se. Här ligger jag ju på andra slaget. Kort om riktiga green. Men det glömde vi ju bort att det är provisorisk green på 18 fram till och med nästa vecka. Så att det hade varit ett perfekt framspel här med en liten chip kvar. Om det hade varit ordinarie green. Nu istället gick jag ju förbi då den temporära greenen. Så vi har en liten chip kvar. Men det blev alla tiders ändå. För birdie. Nej, synd. Borde få skänk på den också. Par Johan. Alltid lite skakigt att putta på provisorisk green, men ett par är alltid ett par. Ja men härligt, då är vi klara här med 18 på West Course. Försök hålla ner kameran lite här så kanske inte blåsten gör allt för jobbigt att lyssna på. Oskar, du får ge en liten utvärdering av banan. Vad tyckte du? Jag måste säga att jag tycker banan är jättefin. Den är trixig, har sina utmaningar. Överlag, greenerna i bra skick, bra tempo, fina tees. Tycker jag är jävligt viktigt så att man blir lätt att stå rakt och liksom få bra förutsättningar att få ett fint utslag. Mm. Tydligt markerat. Det här är en bra bana. Jag håller den här topp 25, topp 30 i Sverige. Definitivt. Inga konstigheter. Jag skulle utan tvekan kunna placera in den här på topp 20-25 utan att skämmas alls. Nu i alla fall så ska vi ta en liten lunch. Och sen då till nästa video får det bli. Ska vi ut och spela bana rankad nummer 3 i Sverige. Och det är såklart East Course här på Kristianstad GK. Så att häng med i den videon så ses vi snart då. Ja, så vi smakar spis för länge. Ha det bra. Ciao.